Åpar sig. Skyndar du på, nu kommer han ut. Ah. Du får gå närmare innan de hoppar ut. Men snälla, okej, kan den ena gå? Kan du gå nu? Spontant kan jag säga så. En lärorik dag. Fullt av utmaningar. Faktiskt. Det var ju väldigt kul att se från och med de fick uppdraget hur orolig Paulina var. Så det tycker jag hon gjorde jättebra. Och jag såg Carolina, hon verkligen kämpade på. Alltså hon var ju gråtfärdig hela tiden. Ja, det var strångt av Carolina. Jag trodde inte hon skulle klara. Men ja, då blev man stolt faktiskt. Hon gjorde ingen show utav det. Utan hon liksom där... Hon bröt inte ihop och gick ut. Men däremot angående show. Däremot Daniel showade ordentligt alltså. Ja. Vad ska jag säga om honom? Jag är faktiskt nöjd för att vara jag. Daniel är rädd av alla sorters djur. Så utifrån det tycker jag att han har ju klarat sig hyfsat faktiskt. Fast å andra sidan bet han inte ihop som tjejerna gjorde mot ormarna och spindlarna. Ja. Amen, han skötte sig. Ja, precis. Elinor tyckte jag skötte sig bra. Alltså, Elinor fick ju för sig, hon var jätteduktig, men hon fick ju det gulligaste djuret om man säger så. Kan man ju säga. Men det var ju mycket skitjobb. Ja, det är klart. Alltså så tänker jag. Nu får ni titta. De kan också notera hur städningen som tidigare varit ett stort problem och där alla inte deltagit, nu flyter på hur geschwint som helst. Vi måste där, Carolina. Och här imponerar Daniel och Carolina mer än de någonsin gjort. Den här gången tjejerna var med. Ja, absolut. Inte att de stod framför en spegel och sminkade sig som de gjorde förra gången. Det som stack ut, det var ju ändå Daniel som vågade hålla på in på toan. Och Carolina som var grotta under det här håriga avloppet. Ja, det är liksom lite sådär. Det var ju samarbetet och försökte klara av det hela. Det var ju bra. Det var ju också i en toalett. Föräldrarna tycker till en början att alla verkar trivas och hjälpas åt lika mycket. Men ser sedan hur Tim Joel irriterar sig mer och mer på hur de andra tar åt sig äran över saker som han tycker att han har gjort. Mums ville bara säga det. Verkligen, det lyckades vi bra med. Jag lagade mat igår. Grillade kyckling, jag tinade kyckling, jag gjorde sås. Jag dukade fram tallrikar. Alla sätter sig vid bordet och säger fan, det här gjorde vi bra i gänget när det är jag som har gjort allting. Sen... när vi har käkat, då går alla och diskar sin disk som vanligt. Men plåten till pommes fritesen, kyckling, där kycklingen låg, allting som man hade gjort mat med låg kvar. Liksom, de bara skiter i allting och låter mig... Alltså de tar för givet att någon ska göra det. Och då gjorde jag det såklart, men man blir förbannad. Vidare kan föräldrarna också se hur Tim Joel ger de andra i uppgift att fixa den trasiga toalettstolen. Men till slut får fixa den själv. Tim Joel, är det här i? Det är skitjobbigt. Men hans kritik mot de andra, den ses inte med blida ögon av alla föräldrar. Och istället för att uppskatta hans insatser och uppriktighet vänds det hela emot honom. Teamwork. Perfect. Grupp kram på dera.